Så, nu är den färdig. Titta här. Här har du en sibel minut en pils. Du ser hur fast och fint skummet är. Mm. Så man ska vänta 7 minuter? Ja, det där med 7 minuter, det är en sån här gammal tradition som finns i Tyskland fortfarande. Och det var på den tiden man hade de här fat, de här ekfaten som man serverade ölet på. Mm. Och då var kolsyrehalten så pass hög så att när man tappade upp ölet så bildades ett väldigt, väldigt starkt skum, och därför så tog det 7 minuter. Så att 7 minuter behöver man behöver inte vara, utan det är bara ett sätt att, som man kallar det för. Varsågod, vill du prova? Men pannkakor finns ju alla varianter på i liksom alla länder. Sen om de heter tortillas eller kreps eller vad heter de här, rotti? Rotti, ja. Så fanns det någon annan variant också på som är något liknande, men då har du inte så lika mycket smör i dem. Det är bara mjöl och vatten. Och vad heter de då? Chapatis. Chapatis, ja. Det är också indiskt. Men de är ganska enkla. För att, Så är den klar. Men då lägger vi den bland de här. Sen så äter vi. Så du sticker till en till då? Nej, du sticker i det här värmen. Nu går ni ut på verandan, tror jag. Och sen sätter ni där. Och så kommer Ines och så kommer jag ut på köket. Det här skulle man kunna tro att självaste Al-Bahara Singh har lagat. Ja, jag vet, det är inte direkt GI det här, men...